En skola beställer 360 pennor för 12 klassrum. Om varje klass får lika många, hur många pennor för varje klassrum? Så en skola kommer köpa eller beställa 360 pennor. Det finns 12 klassrum. Så, och varje klass kommer få lika många pennor. Och hur många pennor ska de få? Det vet vi ju inte. Så det är det vi ska leta efter. Okej. Så vad ska vi ha? Vi ska dela med. Vi ska skriva 3, 6, 0. Det är 360. Och streck, det betyder dela med. Och sen 1 och 2, det betyder 12. Så 3 delar med 12, det går inte. 36 delar med 12, det går. Så vi ska kolla på 36 och vi ska kolla på 12. Så 12 gånger någonting kommer bli 36. 12 gånger 1, det är 12. 12 gånger 2, det är 24. 12 gånger 3, det är 36. Så 36 minus 36, det är 0. Så nu, det är 0. Och så vi ska skriva, 3 här. Och det är 0 delar med 12. Det är 0. För att någonting delar med 0 kommer bli 0. 0 delar med någonting. Ja, 0 delar med någonting ska bli 0. Mm. Så vi skriver 0 bara. Så svaret blir 30. Så varje klassrum kommer få 30 pennor. Bra älskling, jätteduktig. Tack så mycket.